Tjena mina vänner och välkomna tillbaka till Super Mario Maker 2 här på kanalen. Särskilt jag som är Danne. Och idag så tänkte vi ska köra fler av Robert Rosses banor. Som jag gillar Robert Ross, det kan jag är jättefräck. Jag körde Frostbite i förra videon jag gjorde på den här kanalen. Jag har spelat förut, jag har kört Bubble Buddies. Jag körde den bara single player vägen, för man måste ju klara den också. Men det ska vara kul att köra med patta någon gång, men han har aldrig tid! Det ska vara kul. Och sen så klarade jag Companion Spring 3D på min andra kanal, vilket den var lättare än jag trodde den skulle vara, men den var fortfarande lite svår. Jag skulle vilja göra att köra Are You a Monster Spin It Win It, men då såg jag att han har ju lagt upp Companion Vine Regrown. Och Companion Vine, jag var i första världen på av den på, jag tror inte Companion Vine. Companion Vine var det. På Mario 1. Jag var sjukt nöjd. Och jag klarade av på sätt som inte gick att klara av på, trodde de. Men den här har nu en clear rate på 0,25%. Och jag tror att det kommer bli svårt. Men jag tänkte, vad tusan, vi kör. Vi gör bara en grej. Och vi ser om vi kan klara av den. Jag är lite nervös. Men vi gör vår grej. Vi jobbar oss igen helt enkelt. Det blir bra. Okej. Oh, wow. Åh nej. Okej, okay, så jag måste göra såna här grejer, jag förstår. Åh, Macarenas. Jag tror jag ska hoppa upp två gånger på den här anledningen. Det är inte bra. Det känns... Wow. Jag kan bara gå upp där ovanför, tror jag, i och för sig. Ska jag vara åt sidan. Ah. Wow. Åh, man. Åh, man. Nej! Så dåligt! Åh, vilken dålig start. My bad, my bee man. Så, ser bra ut. Så går vi raka vägen ner, chillar lite grann. Kubblar lite grann och hoppar upp där. Bonk. Yeah. Så går vi ovanför, tror jag. Ovanför. Och så går vi ner. Och så hoppar vi upp. Och så går vi ovanför. Och så går vi ner. Yeah, ser bra ut. Där ska vi förmodligen över, och ska vi förmodligen ner. Oh yes. Så håll oss ovanför. Tight. Ha. Ha. Åh nej. Åh nej! Varför? Varför bestämde vi för att köra den här bara en dag för? Nej! Jag gör det så jobbigt för mig själv. Oh my lord, säger jag bara. Det här var inte okej. Det är så himla mycket som är exakt. Det är så himla exakt. Oh, men jag vet också att han har klarat den själv. Och jag menar, Amazon är extremt bra på att göra bandesigns. Så jag är inte lika bra på att klara av banorna. Han brukar ju ta in Gerard, the completionist, som också är, han har också extremt svåra banor. För att klara av banor. Men förra banan som jag klarade av, som de körde, det tog mig typ 20 minuter att klara av. Men det tog dem 60 timmar att ladda upp. Så jag tänker mig att jag kanske har hyfsade reflexer i alla fall. Så det är det här. Jag ser inte 100% hur allting ser ut ovanför mig, under mig. Jag tycker inte om... Han är så tajt, jag tycker inte om när det är så lite avstånd. Yes. Förmodligen upp. Eller? Nej, okej, vad händer? Checkpoint! Oh, sweet life. Life feels good. Okej, life does not feel good. Life doesn't feel good. Life finds a way, though. Okej, life finds a way. La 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 la. Oh my god. Skämtar du med mig? Oh my god. Ho. Hockeyfrilla. Ho. Nej. Oh! Wow, dude. Nej, det var jättesvårt. Wow, okej, okay, det är lugnt. Kom igen, Companion Wine, my bro. All right. Oh nej. Inte förtjust. Inte ett fan av den här banan. Okej, okay, håll den nere. Håll dig här nere. Ovanför. Oh,
Okej, och nu. Nej, jag ska bara trycka neråt! Jag hoppade. Ah, them skills, yo! Holy macaroni! Det här var inte lätt. Men jag förväntade mig inget annat heller. Därför tänkte jag vidga en video till bara den här banan liksom. Jag tänkte, men jag klarade av en bit. Jag vet inte om den är ju förmodligen inte uppenbarligen den svåraste biten, men det var inte lätt, kan jag säga. Okej. Okej. Okej, och nu. Jag tror jag måste lite åt sidan och lite snabbare, för man kan ju spinna lite grann, eller inte spinna, man kan sida lite grann. Ross. Okej, nu gör vi det igen. What? Den drog upp mig upp i, wait, what? Hur kan den göra det? Jag kanske var för långt upp i och för sig. Scrap. Okej, och sen så gör vi så här och så nu. Jag tryckte hoppknappen, tryckte. Jag trodde det, men jag gjorde uppenbarligen inte det. Jag måste, för jag tänker man drar lite åt sidan i början och sen släpper man den. För man har ju lite kontroll av det här liksom. Oh my god, här. Okej. Håll lite åt sidan. Så ner. Jag fick tag i den i alla fall. Så det måste ju vara rätt. Jag ska bara, när jag får tag på den så ska jag trycka upp och sen ner direkt. För det där var precis på kanten. Kanske man får ner lite längre ner innan jag tryckte uppåt. Wow. Den där var svår. Verkligen svår att greppa på det där stället. Det som är sjukt, nu börjar man, det här andra känns ju som ingenting. Det här är bara, det här är bara tidskrävande. Det tar ju bara tid. Det här var ju bara, man håller den här ner. Ja. Vad ska man vara där längst ner så är man safe, tänkte jag säga. Men ja, så kan det gå. Okej. Och så ner. Alltså det är där nu i alla fall, men jag måste längre ner. Jag är för nervös, jag tror att, och så tar jag tag och så klättrar jag upp lite igen. Men det ska jag inte göra, jag ska bara hålla tag. Eller komma lite längre nedanför typ. Den är svår. Det var precis. Nu kommer jag precis nedanför där. Det är sådär, man vågar inte föra ner för den där. Men det är inget utrymme där nere. Det är inget svängrum överhuvudtaget. Holy macaroni, säger jag bara. Det där är något annat. Men för egentligen bara ta mig ner dit ner till den där punkten. Den är svår. För just där man är där nere. Det är så svårt att få in exakt rätt läge. Den där. Hallå, den tar mig i alla fall. Bonk. Så, och så killar vi. Killar vi. Och så lite åt sidan, så ner. Inte hoppa! Jag trycker neråt och då ska man inte, då släpper den ju. Det är det som är grejen! Okej, lite åt sidan, ner. Åh, nej! Så nära! Först gången jag kom dit bort. Så ska man hoppa på ett ställe till där och så hålla upp där. Den där är tight. Det är tight, man! Wow! Så svårt. Det är så frustrerande också för att just det där punkten, man har inga andrum. Det är så jag känner när jag kommer dit ner, jag kan inte andas. Och så var det verkligen bara, håll dig ovanför ytan och bara överlev. Håll på ytan. Så, bra. Ta den där, och från sidan, och trycka ner igen. Jag trycker neråt! Oh my god! Man trycker neråt och hoppar, och släpper den neråt. Det är det som är grejen. För tusan! Jag kanske trycker för mycket åt höger i och för sig. Jag kanske ska släppa ordentligt först. Vi prövar det. Jag tror det måste jag göra, för att annars vet jag inte hur jag så jag klarar av det där. Men jag tänker mig att det är det som är en bit av det roliga. That's part of the fun. It's supposed to be fun. Det blir bra. Så, och så trycker vi neråt. Och så på sidan. Jag måste gå sidan först. Vad gör jag? Sidan först, sen ner och så höger igen. Höger, ner, höger blir det. Där ja. Chilla. Chilla. Gå upp. Nej! Exakt samma ställe! Jag är för feg där tror jag. Jag är lite för feg när det kommer till de där punkterna. Det är så tight. Det gör för ont när det är så där nära också. Eller nej, jag vet inte. Hur lång bana är det här? Det lär ju vara en till checkpoint också sen. Det ska ju inte förvåna mig. Men det där, jag börjar hitta oftare att jag tar tag i wine nu i alla fall. För det är, i och med att jag hittar rätt grej att göra. Men det betyder att det är verkligen inte att det är lätt. Det är ju jättesvårt att träffa av den där punkten liksom. Upp här och så, bank.
Så, och så väntar vi lite grann. Bonk, och så väntar vi, och så trycker vi sidan. Alltså jag, på riktigt, vad hoppar jag för när jag pratar? När jag pratar med er så här, när jag kör liksom off-cam och var fokuserad, men då trycker jag neråt, då går det bra. Jag prövar det igen. Sådär ja. Ah, okej. Okay. Chilla. Åh! Alltså... Det där är ett fruktansvärt ställe. Det är för tajt. Jag måste vara snabbare uppåt. Det var den sämsta gången. Det här är tredje gången jag kom fram, men det är typ 40 gånger jag försöker. Men jag kommer till den där punkten, det är som att då fäger jag ur lite igen. Och sen så vill jag bara hitta precisionen. Jag har inte riktigt med tid, man hinner som inte reagera riktigt. Jag tror det är det som är mitt problem. Jag måste vara lite mer, jag måste ha lite mer is i magen, så att man säger. Jag måste kunna vara lite mer chill. Okej, såhär. Så, och så chillar vi, och så trycker vi på sidan, och så ner, och så... Åh! Fruktansvärd bana. Ross, gosh darn it! Stop! No skip. Inget skip. Nej. Det kommer gå bra. Jag kommer inte dö där, inte för tight. Det är lugnt. Så går vi upp här, och så upp där. Så går vi runt här, och så går vi hit, och så chillar vi. Och så går vi upp, bonk. Och så chillar vi. Och så trycker vi neråt. Alltså jag... Oh my god. Okej, nu fokus. Fokus stanna. Upp. Jag är för högt upp. Nej! Åh! Nej, jag kommer inte förbi där. Ah, det är så frustrerande. Det går inte, jag hinner aldrig öva heller. För man kom, det är fjärde gången jag kom dit. Jag har kört det här i en halvtimme. Jag kommer inte dit. Det är så frustrerande. Jag kör den här biten om igen. Och det är så här, men här kan du bara stå där, Danne. Det är lugnt, stå här Danne. Men stå här länge. Och så kommer hit, och så kommer till det här nedriga hoppet. Som är helt fruktansvärt. Och så bara, och så klarar man. Man stod ner, den greppade till med tag där. Och sen släppte de, för jag var av reflex ute neråt. För nu måste jag skydda mig från taggarna. Men det var ju taggar där ens. Alltså. Okej. Safety dance. You can dance if you want to. Se bra ut. Chilla. Det är samma igen. Alltså, sluta. Jag håller på att bli galen. Jag kom upp, men jag fegade ur. Jag tror jag skriver ner på exakt samma ställe. Jag håller på att bli galen. Wow! Nej! Fy dig! Nej! Fy dig! Fy Ross! Fy Ross! Fy Ross! Dum Ross! Han heter barn, heter Ross för övrigt. Hopp! Åh! Det gör så ont! Oh my god! I don't want to. Jag vill inte. Oh my god. Wow, jag ska klara av det här. Det är så det värsta. Jag är så dedikerad att jag klarar av den här banan. Men jag vill inte. Just nu är jag verkligen så här, jag vill komma till den där punkten igen. Men det går typ inte. För varje gång jag kommer dit och bara, nej Danne, nu skulle du göra någonting fel i ren panik. Och så är det så här. Och så trycker vi lite grann åt sidan. Och så... Varför hoppar du? Jag trycker neråt. Alltså det är inte sant. Det är inte sant. Fokus, Danne. Okej. Chill. Det drog upp mig. Oh my god. Ah. Okej. Bonk. Okej. Chilla nu. Jag måste ju hinna ner där och sen vidare. Oh my god. Åh, det här är helt fruktansvärt. Och det värsta jag har sett är att det kommer en eld om man står chill där för länge där borta. Vilket innebär att det kommer vara en Bowser i slutet. En stor Bowser förmodligen också. Och i och för sig så Ross brukar göra en checkpoint till på sina banor. Så det lär vara en till checkpoint sen mot slutet.
innan någon sorts boss som kommer att vara fyndig men inte så här ybersvår. Så brukar han göra. Men vad tusan, vad vet jag. Hopp. Åh, yes, direkt. Cleant. Cleant och fint. Och så upp, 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 och så upp. Yes. Hopp upp, snyggt. Okej. Okej, och sen... Upp, formulen. Kommer det börja falla? Det kommer börja falla. Åh, ja, checkpoint! Åh, nej! Jag är bara helt exotisk. Jag klarar inte av det andra stället. Jag vill inte. Åh nej. Jag är helt till mig. Jag bara, det här kommer aldrig gå. Men jag klarar inte av det stället. Jag är så nöjd. Wow. Okej. Wow. Jag kommer inte se ut. Jag blev helt... Jag suttit här i bara typ 35 minuter med bara det här stället som var innan. Det är helt sjukt. Oh my god, jag kunde begreppa. Jag kan hålla mig uppåt där. Wow. Vad ska jag göra? Okej. Okay. Wow. Okej, okay, jag fattar. Jag ska på kroken. Wow, den här var svår. Man skulle kunna tajma in att jag ska kunna ta en hatt. En liten hatt, kanske. Om jag håller den uppåt. Whoops. Okej. Boo. Oh, nej. Okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Hatti, hatt, är det du, är det jag? Jag ska hoppa in under den, tänkte jag. Du kan faktiskt ta en hatt. Kan vara en grej. Är det 16 liv den har annars? Wow. Håll in det bort. Hallå? Åh, det här var en svår boss att lägga in. Wow. Jag tänkte att jag ska ta den. Av någon anledning trodde jag. Jag ska ner, jag måste ner, annars duttas jag ut. Wow. Det var inte lätt. What? Tack för den. Vilken trevlig avslutning, kan jag säga. Det här var något helt annat. Men det är så typiskt Ross. Typiskt Ross. Wow. Bam. Okej. Okay. Ja, jag tog den. Ja, jag förlorade den. Okej. Nej! Wow! Okej, det går att ta i alla fall. Det var det som jag tänkte man ska göra. Men nu förlorar jag en hit på honom istället. Men det går. Bam. Ah, nästan. What? Okej, det går. Det går. Det är bara väldigt svårt, hörni. Tänk inte mer på det. Tänk bara på att det bara är väldigt svårt. Den där kommer en eld i vägen, självklart. Hopp. Kör! Döda! Nej, det är lugnt. Åh, kom igen. Men hur ska jag kunna undvika det där? Oh my god. Vissa lägen säger det så här. Det är en så pass svårt planerad boss och jag kommer inte åt några riktiga safe zones, men för jag tar på till sån där skal, då ska jag kunna skydda mig lite grann i alla fall. Då kan man skydda sig mot dem, tänker jag. Det går. Jag får alltid ta på ett skal, inte alltid, men bonk. Yes, snyggt. Okej. Okay. Då håller vi den. Då har vi safety dance här. Safety dance. What? Right. Okej, ser bra ut. Okej, skjut. Pang. Snyggt. Skjut igen. Pang. Snyggt, bra. Det var många där. Många träffar.
så har jag en träff också. Nej, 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 nej. Skjut igen, skjut igen. Pang, pang. Pang, pang, pang. Okej, okay, det var den. Ooh! Oh, det hade de inte. Skjut, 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 skjut. Så bra. Nej, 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 nej. Okej, okay, jag blev nervös. Nu blev jag nervös. Okej, okay. Åh, på riktigt. Ska jag dö nu? Nej, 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 nej. Inte döda mig nu, inte döda mig nu. Wow! Jag ska bara landa där borta och sen ska jag... Oh. Okej, okay, chilla här. Vad var det som dö? Vad var det som öppnade? Nej! Jag tror att det är en switch där nere så man vill inte föra tillbaka efter att man fått nyckeln. Det är det som är grejen. Jag såg den switchen ut hela tiden. Oh my god, det där var något annat. Åh nej. Åh nej, nej, nej. Men det här kommer att gå bra, det går bra. Nu är jag helt med på biffen här liksom. Så det ska nog lösa sig. Oops. Oops. Okej, okay, ta det lugnt. Han har typ ett liv kvar, det är lugnt. Bill, bill, bill. Ba-da-da. Ba-da-da. Skjut ut. Okej. Okay. Nej, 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 nej. Elände. All right, nu går det framåt. Håll det här nu för tusan, Danne. För tusan, Danne. Döda. Ah, de tog varandra. Tusans eländes elände. Varför är det så svårt för? Jag vill bara döda honom. Det är bara så svårt att döda honom. Så, bonk, bonk, bonk. Yes. Okej. Bonk. Jag vågar inte. Okej, bra. Nej. Oh. Kom igen. Yay! Åh! Oh. Yes! Åh, oh, 37 minuter registrerades det som. Världsrekord, 2 minuter och 36 sekunder. Wow! Start over, nej. Det är klart! Det var verkligen två av de här klorna, det var de som var absolut värst. Holy macaroni, säger jag bara. Det där var någonting annat. Wow! Nu tryckte jag igång min streamgrej här. Vad gjorde jag det för? Det lät något dannes utom. Allt är på upp och ner. Så ska det se ut. Alltså hörni. Det här var någonting annat. Wow. Wow. Jag klarar det i alla fall. Jag är halvnöjd. Eller jag är nöjd. Men det var svårt. Det var riktigt svårt. Jag har lagt ner nästan en timme på den här. Det var den andra biten, den vanliga klona som var absolut svårast. By far alltså, wow. Jag utmanar er, pröva. Om ni är många som säger att de är bättre än mig på Mario. Så hej, gå ner och kör och sen skicka på Discord. Ta en bild med mobil någonting, det blir bra. Hörrni, nu ska jag avsluta här. Jag måste gå och leva en sekund. Det är så jag som Danno. Hejdå.